Så, nu går vi. Vi kan ha någon gas då, precis innan barrelrollen är klar. En spränger på den här kullen i alla fall. Ja, en tar en bil över dem. Men för fan, visst kan jag. Jag sa bara att jag tror. Fan. Tror jag man i kyrkan? Fäskekyrkan. Utom i huvudet var inte han, eller? Det är en kvar i alla fall. Låt mig hålla det. Där är snubbe. Vart då? På berget. Rakt nordast. Parkerar ju. Droppar ett first aid. Droppar ett till first aid. Ja, det är... Bakifrån också. Jag har inte lotat någonting där. Nej, sorry. Jag försöker flanka bort till. Oh, wow. Jag har knockat två pers här bak. Jag har knockat en. Nice, jag fick killet. Okay. Jag fick killet. Ja. Tar du hans kvar eller? Okej. Okay. Jag knockar ner Marcus. Japp, jag knockar en. Två är knockade. En hade hoggla. Nej, men ingen passade så. Japp, en sprang in den här framdörren till inpassaden. Bil kör mot droppet. Jag ser två fyra pers som springer här. Ja, jag ser den. Tre gånger. Två är knockade. Jag knockar en. Där är han med karen. Nu skjuter han ner från husen. Nej, var ändå en sten där. Han är knockad. Jag måste medda. Ja, husen skjuter också. Ja, jag sköt. Jag ville inte skjuta, men det kändes som att jag kollade rätt mot mig, så. Där sitter den igen. Upp för kullen. Åh, nej, jag kommer aldrig klara det här. De träffar. Knocka han som sköt efter det. Jag vill bara för den här jävla kullen. Vi måste röra oss mot cirkeln fort som fan sen. Ja. Finner kärnan som... Du överlever, Marcus. I believe. Inte om han ska skjuta på mig. Jävla kukhuvud. Om jag bara meddar snabbt så kan hålla dig vid liv så kommer jag hämta dig. Ja. Yeah. Men upp med dig då, jävla... Jag drar bara first aid här först. Jag måste också det. Men va? Han avslutar för att han börjar röra på sig.
Kom igen då, hinn in. Nice. Sorry att jag ska dö, jag sa att jag var så heroiskt räddad. Ja. Det var den freaken till mig. Vi har folk 330 grader. Shit. Kommer till ett gäng nu, Marcus. Ja, ser dem. Har jag en snubbe där uppe minst? Han är över skjulet. Ja, så han. Som tror du säger, massa. Det är någon som sköt om i ryggen också, därifrån. Jag vet att det är folk kvar här. Jävla bil, ska ni skjuta med. Han sprang där för skjulet. Opers där. 10 sekunder. Du ser han. Han blir skjuten av någon annan bak. Jag hoppas att ingen ser mig. Han dog. Det där är min sten. Hjälp mig stenen. Det är bara två pers till. Du ser han? Upp vänster. Ja, där. Jag tror han var där uppe, va? Tror det. Det lät som skottarna kom därifrån i alla fall. Såklart som fan jag var byggcirkel av dom. Och inga smokes. Det hjälper bara fuckboy-käket. Ja. Han springer. Tror vi nytt att han ser vad smokes där kanske. De är nog tunnigt. Ja, de är bakom det. Ah, nej! Nej, fan. Den är så jävla dålig. Den är lätt hanterlig, men overall DPS är den ju sämst. Jo, men overall sikte ser jag ju sämst också, så att... Nej, jag blev beskjuten! Jättebeskjuten blev jag. Vad är det jävla packade? Vi trädet där. Vem var på taket? Överallt, alltså jävla neger. Vi satt tre kulor på personen på taket. Med Karl. Har du en Karl? Nej, den som skjuter. Nå, pusha mot dig, Marcus. Ja. Fuck you. Upp på taket igen. Ja, gröna. Är ner igen. Fitta. Kan du komma till safety? Står på det gröna taket.
En laggård. Ja, ah, där. Ja, han har fan hjälpt. Jag går och hämtar Dola. Yep. Tjena! De hade kvar, va? Tror jag. Ja, det är vid muren. Det är en kvar här borta vid muren, liksom main ingång. Mm. Han försöker nejda. Kan jag nejda han på något sätt? Ja, det kan jag. Ja. Knockar han här? Ja, han är död. Vad tusan har jag även inte pushat? En sprang in mot bland annat som är jag. Ja, kuk! Alltså, vad är det här med one-shots? Jävla kuk. Du hade ingen hjälp. Helt kört. Men jag blev one-shotad av idioten på det också. Långsida muren där. Dödar vi den här snubben så har vi bil i alla fall här. Yep. Inte riktigt vart fan han tog in. Han springer bort tror jag. Där han var förut. Ja, hur då? Stepp sig. Han är bara med. Nice. Jag tar bilen som är där. Nej, vi ska fan ingenstans att ta oss med bilen. What? Kar från husen. Oh shit. Borde vara så. Oh. Tror inte jag faktiskt. Och han kryper där på andra sidan vägen. Tror jag. Jag har ingen hjälm längre. Aj, aj. Där kommer det. Nej, jag har sagt det förut och jag säger det igen. SKSN är helt värdelös. Mhm. Oj, vad grinig han blev. Jag vill poppa fullbo och springa uddbrod och så tar de i röven. Jag ser två pers uppe på kullen rakt söderut. De är på kryper i gräset. Tre pers. Rakt söderut. Vi har fortfarande dem på andra sidan vägen här också. Knockad.
kanske. Vad försöker han med? Jag knockar. Jag tycker vi borde dra för cirkeln. Vi har fortfarande yes. En till snubbe. Ja, de husen är där jag är rädda för de har en jävla kar och grejer. Ja. Så har vi han som kommer bakom oss där. Mm-hmm. Han springer nu. Två vid framtidshuset. Två som springer i fältet. Och vi kan sitta kvar här bak. Ja, det är fan precis också. En är vid trädet där uppe också, under sidan där. Nästan rocksedden. Ja, jag själv precis efter dem. Jamen. Oh, alla kommer behöva springa mot oss. En knockad. Nice knock. Dock var det han snubben borta vid framtidshuset som finishar. Ja, vi har två i framtidshuset. Bassa borta vid husen där. För det, de fightar med varann. Framtidshuset där. Ja, jag såg. Jag funderar på att krypa upp till det trät. Snart kommer vi fan cirkeln igen. Sätter mig någorlunda bakom coveret och trät sen. Jag är bara rädd för någon som sitter i det huset. Ja, det där gjorde jag bra. Distraherar dem. Jaha. Den där dörren. Jag tror det är precis innanför cover här. Nice. Och då är vi helt öppna för dem i huset också. Ja, nu hoppar de ut. De mördar varandra. Han hoppar ner. Där. Snubbe från huset där. Framtidshuset. Två knockade. Nice, easy peasy. Fan vad nice!